Ja, vi kan börja med det. Den frågan som du fått redan, men hur kändes det här? Både och, men i slutändan riktigt skönt att få vinna och få göra mål. Nu var det ju första riktiga tävlingsmatchen, eller första tävlingsmatchen. Satt ganska långt inne, men slut får vi också avgörandet. Hur skönt var det? Otroligt skönt. Vi får kvitto på att vi inte är riktigt där, även fast vi har gjort bra prestationer på försäsongen, så finns det en del att jobba på. Nu har vi två matcher i gruppspelet kvar och sen något genrep, så att vi ska, och träningarna såklart, så att vi har en del att utveckla tycker jag, och vi måste skapa ännu mer relationer än vad som finns. Hur viktigt är det för dig att göra mål direkt så här första tävlingsmatchen? Är det superviktigt? Ja, det är klart. Samtidigt så det var som jag sa efter Rosenborg-matchen, du också mål och du var avcheckat. Nu fick jag göra mål i första tävlingsmatchen också, så det att ju mer lägen jag får och ju mer involverad du är, desto mer mål kommer jag också göra. Hur är det också? För du har ju spelat matcher innan nu med Djurgården och så här, men kanske inte med så här mycket publik, eller garanterat inte med så här mycket publik. Det var ju rekordmånga idag från jämfört med innan. Det känns ju som att du tycker om när det är stämning, när det är lite hets på läktarna. Hur känns det att spela inför en sån publik? Det är klart att det känns skitbra. Alla som var där, fansen idag, gjorde ett kanonjobb och man hör dem och de är med oss i varenda situation, så att det betyder extra mycket såklart. Sen så är det synd att vi inte kan spela en bättre fotboll och göra några mer kassar. Men vi får ta det nästa vecka. Efter matchen så blir du lite man of the hour också framför klacken. Känns det att du inte hatar att dra igång anti-gnagedramser, eller har jag fel där? Nej, det är klart. Det är det de vill höra också. Så det är win-win för båda. Också fått en liten ramsa skanderande i sitt namn. Hur kändes den? Det är klart det betyder mycket. Att man, de uppskattar att jag är här och att de tror på mig och att jag har deras rygg. Så att då ska jag också leverera tillbaka till dem. Stort tack, ses vi nästa vecka. Ja, det gör vi. Pierre, äntligen igång på riktigt. Hur kändes det här? Det var skönt att få mål till sist. Väldigt viktigt att få en vinst idag. Så det var skönt. Tycker du om din egen insats idag? Det blev bättre. Det blev lite enklare att spela i andra. Jag tycker vi kommer runt lite mer på kanten. Och jag var nära att få en assist i Kalle där, men hade en bra boll in till honom och han har bra kombination med Viktor. Så det var positivt. Men vi kan spela bättre. Vad är det som kan bli bättre? För att jag håller helt med att det kanske inte är den starkaste insatsen vi har gjort någonsin. Men vad är det som faktiskt kan bli bättre? Jag tycker vi kan ha mer bollinnehav på deras planhalva. Jag tycker vi kan vända på spelet mer och trycka ner motståndarna och skapa ännu fler chanser. Så det är bara att jobba på, men väldigt viktigt att få en seger idag så vi kan vinna gruppen och gå vidare. Mm. Hur känns det nu inför, det är väl en vecka tills vi möter BP på Grimsta, hur känns det inför det? Nej, men nu tar vi med oss en seger och vi kommer ha video vilka bitar vi kan bli bättre på. Så det är bara jobba på och bli bättre och så ska vi göra en ännu bättre match mot BP. Stort tack. Ja, tack. Så Kalle Holmberg, riktigt fint inhopp idag. Hur var känslan? Tack så mycket. Jätteskönt såklart. Kom in och bidra. Vi hade inte skapat jättemycket chanser och sett lite knackig ut i första, men vi kom in, eller jag kom in, och sen skapade vi relativt många chanser och skönt att få göra mål på bland de första chanserna vi får, så det var skönt. Vad sa ni innan ditt inhopp? Jag antar att ni hade en viss plan när det byttes in. Nej, men in med mycket energi och försöka få fast bollen längst fram som vi inte hade lyckats med i första framförallt. Så det var skönt och en halvdan insats, men 3 poäng, det var det viktiga idag. Nästan mål och i alla fall en assist i ditt namn idag. Är det såklart? Men vad betyder det att få med sig inte bara vinster men även en bra insats från sig själv och en assist också? Vad betyder det nu kommande matcher? Nej, men det betyder jättemycket såklart. Man har kämpat på träning och inte fått spela så mycket. När man väl får spela så gäller det att ta chansen, och det tycker jag att jag gjorde idag, och det var extremt skönt för min egen del också. Mm. Fint samspel verkar det vara också med Edvardsen. Känns som att ni tränat lite på det under veckorna som varit här. Ja, men absolut. Vi hittar varandra ganska snabbt. En bra fotbollsspelare, och det gäller att hitta kemin utanför plan, och så då hittar man en ganska lätt på plan också, så det känns bra. Mm. Förväntningar nu BP härnäst på Grimsta. Vad är för tankar om den matchen? Förväntningar?
Nej, men vi måste göra en bättre prestation än idag för att verkligen vara nöjda med där vi vill vara och sådär. Så vi ska gå igenom det vi inte gjort så bra idag i veckan här, och sen får vi ta ny sats mot nästa helg. Stort tack och bra krigat det. Tack så mycket. Albion, what do you think about your substitution today? Yeah, it was pretty okay. Like the game was really hard when I came in. I think we didn't play our best game or how we usually play, so it was much harder to get more chances to my side or to me or as a team. But even with all the difficulties what we had, we came with a goal, so it's the most important to win the game. But as a game today, it was not our best. What was the manager saying to you before you getting subbed on? What was your main objective without other than scoring goals, of course? Yeah, I mean, I didn't have any crazy talk before the game. I just had a couple to stay in the side, so I can get some balls there in the side, so I can go one against ones and things like that, and try to play my own game. Yeah. Also, after maybe 15 minutes after you getting subbed on, you switched side. Why did you do that? Yeah, that came from the coaches, I think, because Kalle came in and Victor is usually playing left, I think, before. So I think it was better for him maybe to go left and then me right, because I have played also in the right, so it's not a... I can play in the right too, so I think that's the reason. Last questions. You had quite a good chance from a wide angle with the shot, but it went a bit wide. What was your feelings about that one? I mean, this is the things what I want to get in the games, like getting chances, and sometimes you don't score and sometimes you score, but the most important is to get those chances. Or it's the cross what I made, what went not so good. If somebody will be in the last post, maybe it will hit someone. Or my shot. It went today up, but maybe next game it will go top corner. So it's important to get those chances. Yeah, I'm saying that if that went top corner, I've been praising you for the rest of your life. So good luck next game. Hope you get that top in someone. Thank you very much. Thank you. Det är tredje gången gilt nu. Vi snor dig för eftermatchintervjuerna, men det blir ju så. Ganska stark insats idag egentligen, tycker jag, från dig personligen. Hur tycker du om dig själv? Helt okej väl idag. Som sagt, det kändes som att vi fick inte riktigt igång spelet idag. Det blev tufft där ute och så här, men samtidigt någonstans, det är väl såna här dagar som definierar bra lag, och vi tar 3 poäng till slut. Så att bra resultat, mindre bra prestation, men det är bara att bygga vidare, kolla vad som inte funkade och bli bättre till nästa match i cupen här nu. Så att det går snabbt här nu och det är bara att gå vidare. Vad tar du med dig för egen del till nästa match som du känner att du kanske måste finslipa på? Ja, men vi hade ganska mycket boll, men vi var lite väl hafsiga, tyckte jag. Det blev mycket Hawaii, vi hade kunnat ta dem, vi hade kunnat ha mycket mer passningsspel, ta dem från sida till sida och sådär. Så att det gick kanske lite för snabbt idag, men såklart. Första cupmatchen, tävlingsmatch, man vill ut och bara köra, så att det låste väl sig lite. Men som sagt, jätteviktigt resultat och vi går vidare härifrån. Första tävlingsmatchen för dig inför mycket publik, även om Lilleström var väl 3000, nu tror jag upp mot 7. Hur är det för dig att spela inför en sån publik och idag när det var ganska mycket hets på läktaren? Ja, men det är nice, alltså så här, man känner så fort man får lite tryck mot målet så är publiken nära och pumpar på så här, och man får några extra procent, så att det är jäkligt nice. Det var bra tryck idag, och jag hoppas att det kommer att byggas på här nu under cupen och sen att vi vinner gruppen och in till slutspelet. Så att jäkligt taggad och så sagt kul att spela första lite större matchen inför publik här också, hela tävlingsmatch. Så att det var kul. Stort tack. Tack.